Hej, välkommen tillbaka igen. Den här genomgången handlar om diagram och tabell. Som du kan hitta i din bok Matematik 1A, som är skriven av bland annat av Holmström, i sidan 12-13. Och uppgifterna som du kommer att göra efter du har tittat på den här föreläsningen är 1045 till 1048. Det är inte så många faktiskt. Okej, ska vi titta. Vi har ju olika diagrammer. Till exempel, du har lärt dig kanske i nian att vi har stolpdiagram. Du har stapeldiagram. Vi har också histogram. Och vi har också, vad heter det nu då? Cirkeldiagram. Och vi har också linjediagram. Så vi har jättemånga diagrammer. Det är inte så många, därför är det bara repetition som du kommer att göra här. Det mesta är tabell ju. Och tabell ser ut så här. Så. Det finns kolumner och rader. Okay. I en diagram och i en tabell så kan vi avläsa många grejer där. Till exempel om du har din bok med dig nu. Jag hoppas att du har din bok framför dig, därför att jag har inte klistrat in allting här. Till exempel i sidan 12 så står här: vid en musiktävling ska den populäraste melodin röstas fram. Alltså Melodifestival, om man tänker på Melodifestival. Diagrammet visar resultatet som du ser här. Vi har melodi. Okay. Melodi 1, 2, 3, 4. Och sen melodi 3 som har fått den högsta, alltså 50 poäng. Melodi 1 fick 25, eller ja, 25 poäng. Melodi 2, 30 poäng. Och sen vi har melodi 4 som har fått bara 15 poäng. Och i den där rutan som du har i din bok så det finns olika frågor som man kan besvara genom det. Hur många röster fick melodi 2? Så det har jag nämnt redan. Det finns 30 stycken. Och sen vi har B. I B har vi vilken melodi fick flest röster? Jag har nämnt också. Det är ju melodi nummer 3. 3 som fick 50 röster. Och sen vi har C där nu då. Är det hur många röster gavs totalt? Så vi måste addera allting den här. Så vi har för melodi nummer 1 har vi 25. Melodi nummer 2 är ju 30. Melodi nummer 3 är ju 50 stycken. Och sen vi har 15 för melodi nummer 4. Så har vi 75, 105. Och sen 110, 120 röster. Så vad heter det, diagram så kan vi avläsa många saker. Ska vi titta på tabellen nu då? Här är den här som ni ser kanske, om du har boken med dig framför dig så det är ju ingår på den som du ska göra. Men jag hittar ingen exempel här i boken så jag tar den här som exempel. Kan du bara skippa den sen. Så tabellen visar hur många syskon en grupp hockeyspelare har. Så har vi antal syskon 0, 1, 2 och 3. Och sen antal spelare här. Vi har 8 stycken som har ingen syskon alls. Det finns 9 stycken som har en syskon. Eller ett syskon. Och sen det finns 5 stycken som har 2 syskon. 2 spelare som har 3 syskon. Så hur många spelare har 3 syskon? Så har vi här nu då. 2 stycken. Inga syskon alls, det blir 8 stycken. Hur många spelare har svarat? Så vi måste addera allting den här. Så har vi 17 plus 5, 22 plus 2, 24. 24 stycken. Vi ser om det är sant. 17 plus 7, 24. 24 stycken. Så.
Man ska titta, träna dig och titta på tabeller och diagrammer och sen svara de frågorna som finns i boken. Jag går tillbaka där. Vi har ju sidan 12 till 13 och 13 menade jag och sen 1045 till 1048. Och vi ses till nästa genomgång.